gud. Hej och välkomna till en ny video. Idag har mamma och pappa bokat en överraskning till mig, Oliver och Mila. Mm. Vad tror ni att vi ska åka? Sista bokstaven är Q. Det är lite kul. Ja. Mamma sa att sista bokstaven är ett Q. Tror du att jag talade sanningen då, eller? Nej. Se vad sista bokstaven är då. Pigg! Pigg, ja. Mamma sa på riktigt vad sista bokstaven är. G. Liseberg. Ja. Vi ska åka till Liseberg. Där det finns massa karuseller. Ja. Det är Halloween på Liseberg. Jag ska åka farfars bilarna med Mela. Jo, men du, nu har jag åkband till dig med, så bäst du åker. Du får åka en gotting, mamma! Jag kan åka farfarsbilarna med dig. Vi ska åka till Liseberg! Wow! Oh! Liseberg! Det är Milas första gång på Liseberg. Ska du åka farfarsbilarna? Va? Nej. Vi får gå Liseberg! Liseberg! Det är grönt, vi får gå. Vill du hålla mamma i handen? Mila! Går det bra, Mila? Hjälp Della! Nej, jag blir snurrig. Hej pappa! Vi åkte precis uppsvinget här. Men du, svimmar du av? Nej, det gjorde du inte. Vi tänkte vi skulle visa bara hur den ser ut. Den här åkte vi precis alltså. Längst fram ska vi sitta. Oliver, hur var Helix? Skötte jag mig? Nej. Nej, varför inte? Det var jag som hade tagit bort sin namn. Är det sant?
Nu kommer någon ganska. De skrek ingenting. Vad var det för några då? Alltså den loopen alltså, den är helt sjuk. Är ni alla med? Ja, det är ingen idé att vi svarar för allt det här, det är ändå förinspelat. Och det är Kalle och Karina som har löst det så att ni kan få lyssna på den här trevliga rösten. Kalle och Karina hade så bra själva gärna pratat med er här genom högtalaren, men de är... Är de nu och ska åka Länggängan själva? Tryck in den i facet bara. Får jag smaka? Det är inte alls. Får jag trycka loss den? Jag har ska ta allt och göra till en stor. Det är jättekul. Du får göra det snabbt då. Ja. Så, krulla ihop den. Oj, kolla dina händer nu, skynda dig! Och nu hela bollen! Tryck in den i munnen! Tugga! Ska de köra här uppe? Kolla nu, de kommer stanna. Kommer stanna på kanten liksom. Ja. Kolla nu. Och nu kör de. Och nu kommer de skriva. Tjejer är det. Hade du vågat åka den? Ja. Nej, jag fick det inte heller fått. Nej. Det är lite läskigt ändå, det. Okej, nu håller vi tummarna, nu håller vi tummarna. Vad blir det för något? 80! Åh, så nära vi var! Typiskt! Ska åka lilla Balder, tror jag hon heter. Hon är bara 2 år! Ja, men hon är tillräckligt lång. Hon växer! Kommer! Nej, det kommer gå jättebra! Vi står där! Nej! Vi ska Oliver och mig åka en rutschkana, höll jag på att säga. Men en berg- och dalbana själva. Vi ser det på. Hej! Här ska
jag bara komma in och säga att vi varnar känsliga tittare. För det kommer komma lite zombies och läskiga clowner. Så tycker man sånt är lite läskigt. Då ska man spola lite grann. Okej. Okay. Kom. Nu kommer det vara zombies här inne. Riktiga. Finns det riktiga zombies här? Att det är människor fast de har... Så som jag jobbade. När jag var polis i Berg och jobbade så var jag zombie. För nu ska vi gå in här borta. Kasta inte stenar, är du god? Nu kör vi. Du kanske ska hålla mig i handen, annars kanske du skiter ner dig. Nej. Oliver, kom hit nu. Nu går vi ihop. Du, egentligen så ska man vara 11 för att gå in här. Såg du henne? Kolla, det kommer jag till. Jag tyckte det var lite läskigt faktiskt. Har ni haft det bra idag? Ja. Här var det roligt. Var det kul? Imorgon är det skola. Vi var ledig i 10 dagar. Säger vi hej då Liseberg. Hej då.